San Antonio's Jessica Headley. And I'm Ryan Wolf. Our greatest responsibility is to serve our Treasure Valley communities, the El Paso, Las Cruces communities, Eastern Iowa communities, Mid-Michigan communities. We are extremely proud of the quality, balanced journalism that CBS 4 News produces. But we are concerned about trouble and trying to be responsible, one-sided news stories plaguing our country. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some media outlets publish these same fake stories without checking facts first. The sharing of biased and false news has become all too common on social media. More alarming, some This is extremely dangerous to our democracy. Sit around one more day and just not say anything. Jag har pratat om det här att man ska tala sanning och jag har klagat på makthavare som inte gör det och så vidare. Det gäller såklart även mig. Det finns saker som jag behöver ta i tur med. Massor faktiskt. Det är nämligen så att jag är en riktig loser. Jag är arbetslös. Jag har levt på A-kassa nu, som nu i och för sig är slut. Jag har inget nytt jobb. Jag jobbar i och för sig dygnet runt ändå. På att försöka på något sätt skapa mig en inkomst som jag kan flytta på, som inte gör att jag är platsbunden och behöver åka till en jävla arbetsplats fram och tillbaks. Eftersom det inte funkar i min sits. Men visst. Jag är skyldig till att inte ha betalat skatt tillräckligt. Det räckte tydligen inte. Jag har haft Skatteverket på mig. De har ljugit ihop summor som påstår att jag ska ha tjänat fast det inte stämmer. Jag blev tvungen att ta dem till rätten. Jag vann eftersom det de gjorde var en uppenbar lögn. Det finns mycket att säga om det där. Hur de försökte få mig att inte ta det till rätten. Från Skatteverkets sida. Jag gjorde det ändå och jag vann som sagt. Eftersom alla bevis fanns. Och det var bara en lögn. Jag har också blivit utförsäkrad. När jag hade cancer i pungen av alla jävla ställen. De har tagit min bil. För att jag är dum, stolt som jag är, vägrar betala parkeringsböter. Böter när man har stått 3 centimeter över något jävla osynligt streck. På ett ställe där det inte finns någon rim och reson att ta ut böter på.
Jag är skyldig till alla de där grejerna. Jag tycker inte att jag har gjort fel där. Rent moraliskt. Men. Helvete vad dum jag var som satte mig i den här sitsen. Hela familjen i den sitsen. Och jag har sån fruktansvärd jävla ångest över det här. I den här sitsen som har satt oss i en sån sjukt fastlåst moment 22 läge. Det inte spelar någon roll vad jag gör. Kommer liksom inte loss. På allt det här så kommer det här rena förtrycket från ens eget land, den här staten. Jag ser dem som rena landsförrädare som går emot sitt eget folk på så många olika plan. Den här migrationsgrejen, det är egentligen bara en liten grej av allt. Jag listade ut de här. Jag listade ut det här att våra styrande var emot oss för länge, länge sedan. 11 september 2001. Då var jag färdig med mina illusioner. Då förstod jag hur det låg till. Så jag har levt med det här länge. Och många av de här sakerna har bara varit magkänslan. Som på ett kusligt sätt alltid stämmer för mig. Sen har mycket saker är sånt som man inte kan bevisa. Och som istället liksom får händer efter ett tag. Och det var inte som den här invandringsfrågan som är en av många frågor. Jag måste erkänna att jag varit förvånad. Jag varit tagen på sängen när det hände. Jag minns det tydligt när den här första flyktingvågarna kom med Refugees Welcome och allt det där. Det var nämligen så här att för mig, i min lilla bubbla, trots att jag har forskat i såna här så kallade konspirationsteorier ända sedan 11 september. Kanske till och med lite innan dess. Jag har varit ändå förvånad under den tiden. För helt plötsligt så stod det i tidningarna. Nu kommer de. Nu kommer de. Och man bara, vadå? Nu kommer de. Och då skulle liksom flyktingarna komma från Syrien var ju då. Handlade det om då. Det var det man använde då. Jag minns att jag tänkte så här, vadå nu? Helt plötsligt bara så här, så kommer de. Och då kom de. Som om någon hade bara vridit på en kran. Och då fattade jag. Den grejen. Jag vet att det är många där ute som säger att de har vetat om det här med invandringsgrejen i liksom 30 år och allt sånt där. Jag gjorde inte det. Just den aspekten av den här globalistgrejen, den vart jag faktiskt överraskad med. Och sen har jag också levt alltså invandrare har alltid varit en naturlig del i mitt liv. Eftersom det är så vi har det i Sverige. Och många av dem är mina vänner. Och fortfarande, även om jag har tappat mycket vänner på slutet här nu. Eftersom jag är så jävla isolerad i min egen jävla misär.
Så gud, jag vet inte vad jag ska säga. Jag är så knäckt idag alltså. Så som jag ser det, och jag har verkligen vänt ut och in på den här frågan, kan jag nu antingen gå tillbaka in i byggbranschen, köra den grejen, stonka in precis som alla, inte alla, men många av ni andra där ute. Slita ihop till den här lilla brödfödan. Ta 2/3 av det jag tjänar. Ge tillbaks det till de som ska använda de pengarna för att rent motarbeta mig och min familj. Eller så kan jag, med de få små kunskaper jag har inom saker och ting, försöka skapa min egen slags inkomst. Må den vara liten, men någonting som gör att jag inte är platsbunden. Och då tänkte jag, ja, då får man väl göra det på det där internet då. Och nu har jag försökt det i 2 år. Nästan. Jag började med att jag skrev en bok och självpublicerade den på Amazon. Jag gjorde en hemsida. Jag skrev och jag började teckna igen. Något som jag har liksom lagt åt sidan bara för att istället jobba i byggbranschen. Jag har familj. Jag tänkte, ja, det är det enda jag kan då, förutom att åka och svinga en hammare och släpa grejer och allt fan man gör inom det där. Och jag gillar det. Jag gillar byggbranschen. Jag gillar det, och jag gillar de människorna som jobbar inom bygg också. Så det är inte det. Det är bara att det tar mig ingen vart. Jag försöker driva eget inom det där också, men det är jävligt svårt att konkurrera. Och ännu svårare nu. Och då körde jag inom, mycket inom det privata till privatpersoner. Och det är om jag ger ett prisförslag på någonting, bygga en altan eller en trappa eller något. Då säger de bara, ja, nej, men vi kan få det där för 1/3 av det priset du föreslår. Ja, men hur fan då? Ja, nej, det finns de som gör det. Ja, okej. Okay. Så att det bär sig liksom inte. Och ännu mindre nu. Och prognoserna, utsikterna för att svenskar ska liksom fortsätta och rusta upp sina hus och greja i de här tiderna, de är ju inte stora. Och konkurrensen är större än någonsin. Så det är liksom en kamp om smulor. Och ska du ha en bil till det där, så har de höjt alla jävla avgifter på det också. Allt från bensin till skatter och så vidare. Så det som jag såg, det enda jag kunde göra, ja, det var väl att börja damma av det här tecknandet igen då. Och det har jag försökt göra nu. Och visst, det går lite bättre. Men jävla vad jag tappat mycket. Och jävla mycket jag inte ens kunde från början heller. Men förr i tiden så kunde jag åtminstone rita med känsla. Och lustfyllt. Nu har mycket av det där känts jävligt framtvingat. Bara för att jag ska kunna på något sätt, inte vet jag, sälja teckningar över nätet. Göra loggar, alla såna här grejer. Men då måste du ha någonting också att visa upp och grejer. Och det är det jag har hållit på nu. Bygga på en portfolio och samtidigt göra egna grejer. Och jag ser bara, jag ser fan bara mörker just nu. Jag ser hur det kanske inte lyckas. Och jag vet att det var kanske lite av en naiv
dröm till var att kunna få till en sån grej. Men jag har inte haft några illusioner om att bli någon jävla miljonär på det här, utan jag tänkt, om jag kan dra in några tusenlappar om månaden, det, liksom, det räcker, för det är mer än vad jag haft nu. Jag har haft 600 spänn i veckan. Lägsta A-kassan fick jag. Eftersom jag fick inte ut allt. För jag kunde inte få loss arbetsgivaren tygen. För att jag har varit blåst på allting. Jag vet inte varför jag berättar det för hela jävla fucking jävla världen på internet. Kanske hjälper någon. Kanske hjälper någon att höra det. Någon som har något liknande sitt. Jag vet inte. Jag tror kanske att det vi kan göra i de här usla tiderna, det är bara, jag vet inte. Det kanske är att göra det som jag gör nu. Jag vet inte. Jag är desperat. Jag slänger mig ut här. Det kanske är att fläka ut så här och visa hur, berätta en historia. Kanske om flera gör det, om många gör det. Starta små YouTube-kanaler och allt vad det nu kan vara. Men om jävligt många gör det och hjälper varandra och stöttar varandra, då kanske det blir så pass övervälvande, eller vad heter det, överväldigande, att det blir så jävla många att fler får modet att göra det. För att jag tänker så här, om jag ändå ska vara så här jävla fängslad och fast i det här, då ska jag fan dö med stövlarna på alltså. Det är hemskt, för jag har barn också. Och jag bor inte i det bästa området här i vårt land. Och jag är livrädd för deras skull. Och jag känner mig så jävla dålig. Så jävla värdelös människa. Jag känner mig som en dålig farsa. Även om de älskar mig och jag älskar dem och vi leker och jag ger dem väldigt mycket tid och är bra på så sätt. Så jag är ju i alla fall, jag är ju punk. Det är inte så att de svälter eller sådär. De har kläder på kroppen och allt är bra sådär, och jag har en fantastisk fru. Jag är inte gifta, men hon är ju som min fru. Hon är en fantastisk människa. Hela min familj är fantastisk. Men allt annat är ren skit. Jag har inga problem att offra mig för dem. Helt. Alls. Eller för någon annan, för det som är rätt. Jag kan gärna bli en sån här martyr liksom, om det är det som krävs. Jag vet inte vad jag vill säga med den här videon riktigt. Men jag vet inte. Bara be dem som har förståelse för det här och kanske ge, stödja det genom att prenumerera, dela något sånt. Kanske själv starta upp något. Jag vet inte. Jag vet faktiskt inte. Jag vet inte. Det känns som allt bara, hela jävla världen brinner liksom. Det är som, åh. Okej, i alla fall. Ha det bra allihopa. Och det här måste väl varit den mest negativa videon hittills. Men jag vet inte, jag orkar inte be om ursäkt heller längre. Så men det kan jag hoppas att ni har det bättre än vad jag har. Och jag hatar att behöva gnälla om det här. Och
tar det inte som en jävla offermentalitet där, utan det är bara en... Jag vill bara berätta hur det är, och jag gör det för att jag tror att det kan hjälpa någon annan. Det finns säkert fler som har gjort dåliga val i sina liv, men som faktiskt inte innerst inne är dåliga människor. Utan jag bara hamnat snett. Och det ska fan inte behöva hindra för att man kan jobba för något större än en själv. Något bättre. Så... Det är det. Känns alltid lika jävla konstlat att prata så här också. Jag brukar ju oftast bara trycka på räck och sen har jag någon idé och säger den. Det är också därför det blir ibland lite ryckigt och sådär. Men jag tänker att det är mer spontant så. Så. Men jag... alltså jag älskar verkligen alla schyssta människor där ute. Alla ni som har huvudet i behåll. Alltså jag må vara jävligt knäckt och deprimerad. Men jag är i alla fall inte hjärntvättad. Och det är så jävla skönt. Det är så skönt. För på så sätt är jag ändå fri. I alla fall. Jag älskar alla er där ute som gör någonting för oss allihopa i det här landet. Det är riktigt usla tider just nu. För alla. Ingen kommer undgå det här i slutändan. Ingen, det kommer till er också. Om ni har en bättre sitt så bor lite bättre. Ni sitter med lån på bil och villa någonstans. Ni är fucked alltså. Det kommer. Även till er. Så. Ni som på något sätt förstår hur jag menar. Kommentera gärna. Skriv gärna. Jag behöver all pepp jag kan få just nu. Jag behöver träffa någon som kan inspirera mig. Någon som kan rycka upp mig. Som inte bara klagar på alla jävla misstag jag gjorde. För de är jag medveten om. Utan någon som istället tar vara på det som jag också gör bra. För det tror jag att jag gör det. Jag drivs ju av det. Så... ja, dags att gå söka jobb då. Hej.